Ja, ni har kunnat höra Niklas Lind hos oss idag. Han spelade sin låt Singer ifrån nya plattan med titeln Diagnos. Och ja, man kan säga välkommen hit, Niklas. Tack så mycket. Du är här med ett stort band och du är en förkämpe för den svenska vistraditionen. Kan man uttrycka det så? Ja, det kan ni väl säga om ni vill det. Ja, det, absolut. Det är en fantastisk låtskatt vi har. Behövs det kämpas för den? I mean, ja, nu lägger ni ju ord i min mun. Liksom. Jag känner inte riktigt att jag kämpar för den. Sådär. Jag, frågan var bara absolut om det behövs kämpas. Alltså, är vi slarviga med vår vistradition i Sverige? Nej, det tycker jag inte. Faktiskt inte egentligen. Alltså, rent traditionellt. Alltså, Evert Taube, Cornelis, allt med, det lever ju kvar i allra högsta grad. Mm. Och det som är speciellt med visan då, som jag kanske tycker är kul, det är att det, texten är ju minst lika viktig som musiken. Ja, och typen av att det är en berättelse, epik. Ja, hur tänker du när du skriver dina texter? Så självutlämnande som möjligt, tror jag. Alltså, kanske. Det är så? Ja, nej, men ärlighet är väl alltid gångbart, tror jag. Om man vågar vara ärlig. Hur många gånger måste du skriva om innan du kommer till liksom, smärtpunkten? Du menar som i terapeutiskt syfte, eller? I dina texter. Hur nära kärna kommer jag? För att lämna smärtpunkten, kanske? Eller ja, åt vilket håll går det? Nej, det är nog snarare så att för att kunna skriva om smärta och sorg och så måste man vara någorlunda glad. Mm. För annars blir det lite för... Det blir för dystert. Ja, det blir för själv... Vad ska man säga? Men den här nästa visan som du ska spela tillsammans med bandet är ju, vad jag har förstått, en fortsättning på Trubbel, som är en ganska dyster visa om en relation som spricker fast håller ihop ändå. Så att precis, säga. Ja, men det finns ju någon... I Ola Adolfssons version så finns det ju något hopp i slutet där i alla fall. Att det, ja, man erkänner sin mänsklighet och lite... risighet så. Finns det något Pompeji i din text? Ground Zero finns det. Ja, det är fint. Innan du sjunger, eftersom du ser jävla bra på att imitera Frank Sinatra. Ja. Hur lägger du rösten då? Är det din? Kan du visa? Går du att visa? Fly me to the moon. Let me swing among the stars. Wow! Ja, det var ju du. Ja. Varsågod och ta plats vid bandet för att spela... Nu blir det Niklas Lind då, inte Sinatra. Nej, nu är det Niklas Lind. Och Niklas Lind ska alltså spela sin visa som är en fortsättning på Olle Adolfssons Trubbel, kan man säga. Inspirerad av. Ja, det är kaxigt att ge sig på det. Mm. De är redo nu, så vi lyssnar på det.